Hur ser man ut? God morgon allihopa nu. Alltså jag har verkligen precis vaknat. Jakob gick in för att han är hungrig. Men jag är i alla fall ute i stugan. Ja, jag ska gå in också. Jag ska se på mig på byxor bara. I alla fall. God morgon. Klockan är typ 11. Det är ju så att nu håller jag på att fixa mig lite grann för att jag ska spela in några musiklis och jag även ska spela in en video på Jakobs kanal. Jag är ledsen om vloggen igår inte blir så bra och det är väldigt svårt för mig att filma här i varför. Jag vet inte riktigt vad vi ska filma eftersom vi inte gör så mycket utan när vi kommer hit så chillar vi. I alla fall, jag har satt upp min lilla sminkhörna här vid toan. Jag har bara lite ögonskugga kvar och sen så är jag klar. Jag har faktiskt fyllt i mina ögonbryn. Jag vet dock inte riktigt vad jag tycker om det för att jag inte är så van vid det. I alla fall, jag ska bara byta om sen när ni kommer se min outfit och ja, så hörs vi helt enkelt lite senare. Okej, så vad ska vi göra nu då? Vi ska köra och spela bort. Ja, precis. Vi har då köpt en bil och jag köpte bara Volvo liksom. För att spela bowling. Men vi ska i alla fall spela bowling nu, bara jag och Jakob. Och Jakob ska då övningsköra dit. Bara så ni vet så jag har inte en manuell. Vi har ingen tillgänglig manuell bil och det är därför jag inte kör manuell. Ja. Men jag hade kört manuell. Men... Så att det är automat, men de har ingen manuell bil så att... Nu sa du ju samma sak. Ja, jag vet, men jag bara förklarar lite lättare. Ja, men nu ska i alla fall vi åka och spela bowling. Okej, så att nu ska vi spela bowling här inne. Ja. Jättefint, vi har spelat här en gång innan. Det här ska bli jättemonstret. Kolla vad goals vi är med våra skor. Då vill jag bara säga att den här tjejen, hon letar skor i 1,5 år. Nej, jag måste ha. Ja, men hon fick skor, ja. Bam. Hon stod framför näsan bara. Okej, så att nu har vi spelat gummans, alltså vet ni hur varmt där var in, alltså det var som att vara i bastu så här. Jag var bara tvungen att tillägga det därför vi ser vi ut som vi gör. Men nu har vi i alla fall spelat och vi vet inte vem som vann. Jag tror jag vann. Jag tror jag vann. Jag tror jag vann och jag vann. Så att... jag vann. Nej. Jag vann, ju sista ronden. Och mellanronden. Jag slog typ strike till dig. Ja. Jag slog typ 3 eller 4. Fem strikar själv typ. Ja, alltså, hur många gjorde inte jag? Du gjorde lär runt där också, 3, 4. I alla fall, nu ska vi gå hem. Så ja, och sen när vi kommer hem tror jag bara vi ska käka någonting sånt. Så att det, ja. Hejsan allihopa, nu är det så att jag har redigerat klart min video. Och det här är inte, skitsamma vilken jävla video det är. Jakob har också suttit och redigerat sin video. Och om ni inte följer Jakob på hans YouTube-kanal så gå jättegärna in och gör det. Han är faktiskt så himla kort ifrån att få 100 000 följare, prenumeranter. Så ni får jättegärna gå in och följa honom för att det skulle verkligen betyda väldigt mycket för mig och för Jakob. Tack älskling. Men jag hoppas inte jag har för mycket självtillit, men jag hoppas på att ha 100 000 prenumeranter i den här videon. Jag hoppas på det. Kan ju, om man har 100 000 så kan ni ju ändå fortfarande följa han, för det skadar ju aldrig liksom, det kostar ingenting. Nej, så bara. Det är fritt abonnemang här. Ska du rappa hej då eller? Yeah. Hej, vi säger hej då till dig. Du är min tjej, du är min där, jag bara... Nej. Men gud! Gud, jag blir skiträdd, du kan inte skrämma mig. Du får blöra, helt ärligt. Gud, du får inte skrämma mig så. Du har faktiskt också gjort det. Ja. Jag kommer ihåg det, men så fruktansvärt.
Jo, luktar inte min armhåla. Nej. I alla fall, jag tror vi ska in och äta nu för jag är skithungrig. Jag vet inte vad det finns dock, men det finns säkert något. Här finns alltid något. Och klockan är 21:37. Ja, vi kan kolla filmen. Ja, hejdå. Du har inte med dig din paddla, va? Hej allihopa, nu har... jag vloggar på exakt samma ställe, men jag glömde kameran för att jag är bäst alltså. Vi var i alla fall på McDonalds och handlade McDonalds. Jag var så pass jag var med en vlogg i alla fall. Jag får helt enkelt sova så supergott och glöm inte att jag älskar er också. Görs vi sista vloggen imorgon. Och ja, men sova så gott, puss och kram, jag älskar er. Hejdå! Ska du säga hejdå? Hejdå!